skitsakta när jag sitter och irriterar mig på alla. Ja, men snälla. Och ska du också svänga ditt jävla manjak? Ja, men sväng då. Exakt. Ja, ni springer fan inte ut i vägen. Alla ska ut. Alltså jag hatar de här jävla övningskörarna. Ska alla pallnita också bara för att det blir 30? Då kan man ju bromsa lite då. Och så ska du ligga i arslet och trycka. Ja, men det är ju självklart. Ja, men snälla! Kan ju köra lite fortare än 20. Alltså de här jävla övningskörarna blir så jävla lack. Fan är de ute vid den här tiden för? Alla slutar ju nu. Nej, vi ska övningsköra där det är som mest trafik. Stoppa halva Södertälje. Kanske man vill komma hem någon gång i år. Fan, håller du någon annanstans? Jag blir fan irriterad. Man måste pallnita när den redan gått över. Oh my god. Tyvärr, du bromsar lite för sent. Ja, men kör då. Kärringjävel. Ja, men herre. Ja, det är ju någon som inte ska ha körkort i det här kön i alla fall. Ja, den som övningskör lär det ju vara. Nej, just det, den har ju ingen körkort. Fan, då var jag lite fiffig. Men kör då. Det är 50 nu. Och så den där jävla taxijäveln ska kasta sig ut. Ja, men kan ni välja vilken fil ni ska ligga i? Ja, tack och lov att du aktar. Men snälla! Jag blir ju för fan irriterad. Ja, så är det rött också. Ja, det är ju självklart. Bra, kan vi andas lite. Ja, men kan vi få grönt då? Men kör! Ja, tack. Kolla, du hittar gasen. Wow. Ja, vilken fil ska du ligga i? För den går ihop snart. Jävla pajas. Ja, så jävla sämsta verk.